God morgon, god morgon. God morgon. Nu är det första semesterveckan här och vi befinner oss på camping, gör vi. Idag är det midsommarafton, morgon. Barn och barnbarn är på besök här, de är på stranden nu och testar vattnet om det är något att ha, om det är varmt eller så. Våran bil har inte kommit än. Alltså det är inte till oss då, men den ska registreringsbesiktas nu den 27 juni. Och sen har vi fått ett preliminärt datum den 5 juli vi ska få den då. Sen ska vi upp hit och backa den. Ja. Sen ska vi åka iväg med en helt fabriksny bil. Bara lite med en sån här måndagsexemplar, så det är något allvarligt fel som händer på vägen som man får bärga den. Man vet aldrig, det är en ny bil. Hade jag använt att ha den hemma en månad eller så att testa i alla fall. Det är något som inte är okej. Det är full rulle där nere med midsommarstången. Ska resa den här snart. Och klockan 3 så ska vi hoppa den som vuxna. Ja. Och vad ska vi göra? Nej, jag tror inte jag kommer filma det så mycket så att det är andra barn och så. Så att följer lite regelverket där. Så att det är dumt att filma folk som inte vill filma det då. Så vi får se hur den här dagen flyter på. Men fint väder har vi i alla fall. Solsken. 22 grader. Ja. Ja. Vi har filmat här på campingen här. Ni ser. Där är villavagnarna och där borta började fyllas på ordentligt. Och där håller de på att bygga. Där. Där borta är ju C-fältets platser och gästplatser då. Där är det jättemycket folk som har kommit idag och igår. Hur reser de den? Midsommarstången där. Många starka män. Ja, jättevacker. Vad tycker du? Ja, det är han. Bra jobbat. Ja. Alexander och company. Ja, nu är vi här med midsommarstången och vi ska dansa runt gärna här. Vi får se hur det blir. Barnbarn är på väg nu. Ja, det börjar komma in folk här. Hej Agneta. Hej. Åh, härligt väder vi fick. Och lagom bris. Vi kör 10 sekundmeter. Så. Det är lite svalare när det blåser lite. Det är gött. Då är det slut på det roliga, dansen, sången, allting. Nu ska vi hem och sätta på potatisen. Ja. Det blir gött. Så, nu är det sista här bara. Värma korven lite och köttena i mikron. Då gjorde vi ordning mycket tidigare idag, som heter Peter. Det ska bli gött det här. Trevlig midsommar på er. God morgon. God morgon. Nu är midsommar över för den här gången och det har gått väldigt lugnt till här på campingen och det gjort. Det har inte varit något bråk och sådana grejer. Det är helt lugnt. Barnfamiljer och sånt här som har bott här. Och det här är riktigt bra camping på midsommar. Är det. Nu tänkte vi klippa gräsmatta. Ja. Undrar hur populärt det är. Det regnade ju som attan dagen innan. 2 dagar före midsommar kom en riktig skur här och regnade hela dagen då. Det bara öste ner och sen har det varit varmt nu i några dagar så att det har växt rejält på framsidan här så jag måste klippa det. Det är ju inte populärt men det måste göras. Så är det.
Det ser smutsigt ut. Ja, gör det. Ja, bara sopa. Bra jobbat. Ja, det blir så nytt. Behöver lite mer jord i mitten här, för där är ju dränering då. Det är alltid för torrt där i mitten, så blir alltid gult. Tyvärr. Rabatten börjar ta sig. Det är persilja det här som är en meter högt. Tvårig. Och där har vi tjuvväxterna från Rebboslyckan, pappas hus. Vi tog med oss lite snödroppar därifrån, fick med en liten strå där och så här stort har blivit på ett år. Och här är den från Teneriffa, de här blommorna. Börjar blomma nu. Vet inte om det är papegojblomma. De här har blommat klart en del och nya knoppar på väg här. De blir lila, de här blommorna. Här har grabben sitt kamp. Ett stort tält. Det är nästan lika stort som vår villavagn inuti. Sen förstår man inte riktigt hur man får in allting i en Peugeot. Takbox, så det tältet ska in och all packning. Och 4 barn och 2 vuxna. Men allt fick plats. Vi tar en liten lunchpromenad här gör vi. Det är ganska hett ute, men det är gött ändå. Det är en liten bris som är lite svalare ibland. Men det är varmt att gå i alla fall. Vi går på en äng här gör vi nu. Här går ju Soterleden då. Man kan gå runt här. Eller längs med kanten här och så hela vägen i skogsbrunnet här. Så går den stig där inne då. Och så är det stigning upp till berget där och bergsklättring är inte så roligt längre. Jag tröttar på det. Har de L70-ston? Eller kanske 70 mufflon på, därför vet inte jag. Någonting sånt i det här. Det är väldigt tyst här idag. Dagen efter. En annan har varit ute och gått och så, men sen inte mycket mer. Det går lite spång här över. En liten å här är det, som är väldigt torrlagd just nu. Ser jag. Inte en droppe. Nej, inte en droppe vatten ändå. Det är en bäck här i den annars. Då är vi. Vi hade en groda i vårt förråd som vi la ut. En stor, vad heter den grodan? Den största grodan som finns. Du står helt still nu. Ja, det var en jättestor groda i alla fall. Så vi inte kunde hoppa utan den kröp fram och jättestor var det. Säkert en knytnäve stor. Den la vi här i veckan gjorde vi. Nu kom Neta på namnet på den. Vad heter den? Padda. Ja, Padda heter den grodan. Och här är det ju säsongsplatser då. Det finns många platser lediga som ni kan se. Han har gjort nya elstolpar och markerat dem väldigt fint. Och så har han ju vatten till husvagnarna då. Och något enklare avlopp tror han hade också man kunde koppla till. Det är bra tänkt. Här är säkert en 10-15 platser lediga. Ja, mer. Det är så 20 platser lediga här va? Vad tror du? Så ni som vill ha en säsongsplats. Eller bara stå över natten eller helg sånt där. Välkommen. Mycket långt ställe här är det. Ja, brandsläckaren har hängt upp här också. Så är det en liten wifi-dosa där, skulle jag tro att det ser så ut. Vi har ju fått en del förfrågningar då att vad det kostar att bo så här som vi gör och allt det här då runt omkring. Det är betydligt billigare än lilla i alla fall är det ju. Det är många som har funderat på det här livet då. Vi kunde ju ha bott helt och hållet i en husbil. Det skulle vi gjort. Det var först tanken då va. Vi tänkte det är väldigt bra att ha en fast punkt också i livet att vi tog en villavagn då. Vad tycker du? Ja, då har vi liksom en av vårat ombyte det här där inne. Man byter kläder, vinter- och sommarkläder på råd i husbilen byter man där och. Så har vi lite, ett lager om man säger så. Man stannar och får vila sig. Ja, precis. Vi går in så förklarar vi lite grann. Välkommen hem till oss. Och där ligger gasolflaskan i skuggan. Det är bra det. Nu har vi lite grejer här ute för jag har lite gäster. Så att vi har tagit fram lite möblerna från husbilen i där. Nu går vi in. Och så ser vi ut och katten smiter här. Nej,
har jag där. Titta. Det är det hon. Lilla Kissy ligger i fruktskålen. Och det är svalt här inne. Ja, det är det. Den blåser på här på, vi har lagt den på 22, 23 grader någonting nu. Vi hade den på 19, ville för kallt blev det. Ja, det var så lång promenad där ute så att... Och varmt var det. Yes. Så man får ta lite bedövning. Kall öl smakar alltid gott när det är varmt ut. Och jag har... En cider. Man spillde den lite grann. Ja, det gör inget. Så. Var ska vi börja någonstans då? Berätta. Vi kan säga att vi sökte genom PR Villavagnar då en villavagnsplats. Vi blev erbjudna Vårgårdar. Vi är på gång, men det blev inget av det. De kommer till resten av kommunen där. Sen var vi i Båstad och tittade. Vi var så långt ner som i Ystad, Beddinge strand var vi tittade. Vad är det mer vi har varit? Där var det fint. Ja, Beddinge strand var fint där nere. Men lite väl långt för oss. Ja, jag kan inte, jag tog slut att jobba. Det var för långt. Och sen kollade vi i Lysekil, var en camping. Men den tyckte inte vi var så rolig. Nej. Det var för platt var den och så låg alla villavagnar i rad bara. Så bara. Men det är ju smaksak. Ja, det är smaksak. Vi har lite mer natur här kanske och lite annorlunda. Lite blandat om man säger så. Havsten ville vi hamna på först egentligen då va. Men det var tur att inte man hamnade där. För årsavgiften är nästan dubbelt så dyr som här. Årsavgiften bara. Och... det är nog lite väl livat för ja, våran del. Ja, precis. Men det är ju smaksak. Ja, som sagt, den här villavagnen, den kostar ju, listpriset var ju 515 000 på den då, helt ny i det då. Men det finns ju allt från 100 000 upp till 1,5 miljoner då. Och vi hade betalt 652 då, när den stod på plats här, villavagnen. Så 515, 652, det är ja, 135 000 till då. Då kom ju transport då. Och sen var det lite avgifter till campingen här, för de drog in vatten och avlopp. Vi har ju spoltoalett här och el och allting inne i huset då, villavagnen. Och så allt av den tillkom året efter då. Så den gjorde inte vi själva då. Det gjorde en snickarfirma på 6 dagar, satte de upp den så bara målat den. Och hade jag gjort det själv så hade jag tagit flera år för att sätta upp det. Man är ju inte här, man var ju inte här så ofta. Det tar sån tid att hålla på med det här. Och våra kostnader 2022 räknar ut. Vi har ett autogiro på 3,5 i månaden har vi till campingen här då. Det är våran kostnad egentligen. Men sen såg jag förra året att vinterräkningen på elen blivit så dyr. Så jag drog in maj månad och avbröt den autogirot. Alltså maj var ju gratis då. Så vi hade betalt in 38,5 hade vi gjort till november när vi läser av årsavgifterna då. Bägge elen och så och campingavgiften här då. Vi hamnade på 39,1 gjorde vi. Och det var ungefär 2 månader i villan när vi bodde i villan. Mm. Ja, 20 000 i månaden. Här. Men då hade vi en bil till också. En tjänstebil och den kostade pengar. Och så hade vi... Oh, vi hade så mycket skit där. Ja, för det var ju vägavgifter och föreningsavgifter och allt möjligt ju. Sen vet inte vi om det hade varit så mycket billigare för oss att bara ligga på rull hela tiden. 3,5 i månaden hade man säkert lagt på diesel och ställplatser. Mm. På vintern hade man behövt ställplats mer antagligen. Då. Man kan inte bara vara på rull och frikampa hela vintern. Man måste köpa en massa lullull till husbilen. Då. Det är ju... Ja, gasol hade kostat en del också. När jag jobbade på Volvo så tankade jag 2 gånger i månaden och det var en tusenlapp i månaden i gasol då. Det var det. Så 40 000 om året vi betalar här och då betalar inte vi någonting för husbilen. Det är bra det. Många som har husbil och personbil och så, då får de betala lite en slant extra då, eftersom de tar en plats extra då. Men vi hade ett avtal med den gamla ägaren då att vi fick en lite bredare plats, 70 cm bredare plats fick vi då. Så vi hade husbil då. Det är enda transportmedlet vi har. Så det funkar som en personbil för oss. Så är det. Så att om ni funderar på det här livet, bo i villavagn,
Bara hör av sig till oss så kan vi förmedla tjänsten till PR Villavagnar. Jag frågar oss om råd och sånt där. Det är nog många som har tänkt på det här också. Vi har fått förfrågningar om det. Så är det. Och ni som inte prenumererar på sen, gör det. Det är alldeles gratis. Det är gratis, ja. Det är det. Nu ska jag ta igång med storkok här igen. Det är en hungrig familj här ute på 6 personer som behöver mat. Pasta och köttfärssås brukar gå. Så vi sätter igång med den maten nu, gör vi. Ha det så gott nu. Tills nästa gång en ny film kommer ut. Ja. Yeah.